Hej och välkommen till Vimec Academy. Idag tänkte jag att vi ska gå igenom lite säkerhetsföreskrifter gällande Vimec 470. Så vi kan väl börja med att öppna dörren och kliva in. Så ska vi börja med det första. Att tänka på där, det är ju när man ska kliva in, halkrisken här. Så var försiktig. Håll i er när ni ska kliva in. Sparka av skorna och ta rejält tag innan ni kliver in i hytten. När vi väl kommer in i hytten så är det en bra sak att tänka på, det är säkerhetsbälte. Och vi har det här. Här har vi säkerhetsbältet. Som man fäster på här. Vi lyckas tvinna ut det. Så. Sen ska man även tänka på att justera armstöden så man sitter skönt och bekvämt och inte sitter och håller upp armarna till exempel. Och det justerar man genom att lossa den här. Så kan man sedan höja den uppåt och neråt beroende på vad man tycker är bekvämt. Men det man ska tänka på är att man ska vara avlastad i armarna och att man även ska justera armstöderna likadant så man inte sitter snett. Sen om man nu väl skulle välta med maskinen så har vi en nödutgång på den här sidan. Och den öppnas ju genom att fälla den här. Så har vi då en nödutgång i maskinen. Sen ska man även tänka på att om man ska göra någon service eller någon maskinen så ska man gärna låta den stå en liten stund innan man gör det. För det är ett trycksatt system och varmt. Hoppar vi ut igen. Brandsläckning. Vad har vi här? Man fäller ut den här. Så har vi en pulversläckare placerad här. Och sen om din maskin är utrustad med automatisk släckningssystem, Fogmaker, en sprinkler, så sitter den på andra sidan. Vi kan gå runt och titta på den. Då sliter brandsläckningstuben här. Och sen går det då en slinga runt under maskinen och under motorhuven. Så vi kan öppna motorhuven så kan ni få se hur det ser ut. Och motorhuven har vi även placerat här. Hål där man ska spruta in med brandsläckaren om det skulle börja brinna. Så här har vi då detektorslingan. Som går runt i motorn. Och vid en eventuell brand så brinner den av och så utlös systemet och det sprutar ut i de här olika munstyckena som sitter ut. Och där har vi även en utlösningsmekanism som vi inte visade när vi var inne i hytten. Här längst inne i hytten sitter det en utlösningsmunstycke för det som man kan trycka på. Att även tänka på detta är en skördare är riskavståndet. Nu är det faktiskt 90 meter på den här maskinen. Och det kan man även tänka på att när man väl ska byta kedja på maskinen, lyft upp aggregatet, se till att det är bra förankrat och stäng av maskinen innan du byter kedja.